Känn er mycket välkomna. Ni har hamnat alldeles rätt. Ni har hamnat på Pons avdelning på maskinmässan. Vi ska visa upp några av nyheterna i Katz sortiment. Alla ni som är här, välkomna hit. Det finns platser, det finns första paket kvar här. Vill ni vara lite i bakgrunden så går det alldeles utmärkt också. Ta en titt på storbildsskärmen. Vi ska visa tre saker. En av marknadens mest mångsidiga grävmaskiner. Den första batteridrivna grävmaskinen i sin storlek. Och så tar vi en titt även på nästa generation av grävmaskiner. Nu kör vi. Och jag ber er rikta blickarna först mot grävmaskinen som är liten men naggande god. Den kombinerar faktiskt två världar. Man kan säga att den är både en grävmaskin och en lastmaskin. Ja, eller hur, Göran? Stefan kommer köra med en 304.5. En 4,5-tonnare som är utrustad med, maskinen heter ju XTC, Extra Tool Carrier. Och det är just vad den är. Redskapsbärare. Precis, precis. Och det betyder i det här fallet att man har en skopa, en kattskopa där man kan ta med sig materialet, lämna det man behöver på platsen. I vilka sammanhang kan det verka och fungera? Ja, framförallt i innerstadsmiljöer där man vill sätta lite sten, ta med sig materialet, ta med sig stenen, bära med sig det. Man slipper ha två maskiner, man räcker med en. Ja, eller hur? Hjullastaren finns ju där i mindre format i alla fall. Såld till Skäggestad. Den kommer att verka i Strängnäs med omnejd. Den har ju presenterats på den här mässan. Hur har reaktionerna varit? Helt fantastiska. Det är lite köbildning på den här maskinen nu, för många har ju sett den mångsidigheten som Stefan visar här också. För här kan man ju ta med sig materialet också i skopan. Man behöver ju inte komma tillbaka och hämta det. Liten men naggande god. Hur är den att manövrera och styra? Ja, med den här fantastiska kompaktheten så ryms den ju, höll jag på att säga, i ett väldigt trånga utrymmen. Och med att du kan ta med dig då materialet. Men du kan ju även byta ut det mot till en sopvals till exempel. En maskin, dubbelt så bra. Det kan man säga. Men det här är bara en av många i Caterpillars BCP-program. Vi har ju maskiner från 900 kilo och uppåt då 10 ton. Och medan Stefan fick parkerar sin maskin ber vi rikta uppmärksamheten och ögonen mot Cat 323 FZ-Line. Och det här är världshistoria. Det är första gången vi ser en batteridriven grävmaskin i den här storleken. Och först av allt så ber jag om en enda sak. Och det är största möjliga tystnad. Christian, start your engine please. Så där, mina damer och herrar, låter en helt batteridriven maskin. Det är en maskin som bygger på chassit från en 323F. Byggd av Pon Equipment i Norge tillsammans med Caterpillar. Om vi ska vara petig, Anders, det hörs ju någonting. Vad är det vi hör? Det är ju så att hydrauljudet finns ju där, och genom att motorljudet är fullständigt borta så hör man ju bara hydrauljudet. Men det är varken mer eller mindre än på en vanlig maskin. Inget motorljud. Vad innebär det här? Ja, framförallt inte bara motorljudet, men motorljudet gör ju att man inte har en ljudnivå. Det gör att man kan gräva på oregelbundna tider. Man kan vara i bostadsområden utan att det störs. Jag tillhör de som gärna hade kört mer elbil om räckvidden och prestandan kanske hade varit aningen bättre. Berätta lite om hur den här fungerar. Ja, det är ett stort batteripack här. Den här batteripacket klarar då på en körning då 5-7 timmar. Och det är alldeles beroende på hur mycket man använder maskinen. Hur produktiv man vill att den ska vara. Om du jämför med, låt oss säga, Tesla kanske är en av de mest kända elbilarna. Om du jämför Teslas kraft med den här? Ja, det kan man väl säga att den här batteripacken är ungefär 10 gånger mer. 10 gånger mer? 10 gånger mer. Häftigt. Ja, det är verkligen häftigt. Hur lång tid tar det att ladda? Normal laddning på 400 volt tar ungefär 6 timmar. Men man kan även göra en snabbladdning eller hurtigladdning, som man säger i Norge då. Och då gör man det via 1000 volt och då har man det på 2 timmar. Hurtigladdning, det är ett passande uttryck. För den här maskinen, den är producerad i Norge. Och bara så ni förstår, hur många exemplar finns den i? Ja, Henry Ford sa ju det här med färgerna och den här är ungefär densamma. Och det finns i en prototyp, den här.
Hur stor är nyfikenheten på just den här maskinen? Helt fantastiskt. Jag menar, här har en maskin som är väldigt, väldigt tyst. Man hör ingenting, men framförallt, mina damer och herrar, det finns ingen skorsten på den. Det är alltså noll utsläpp. Från den batteridrivna grävmaskinen till nästa generations grävmaskin. Stefan har hoppat upp i hytten där. Och först av allt, vad är det som kännetecknar nästa generations grävmaskin? Det står ju hos oss, Göran, eller hur? 45, 25 och 15. Nu har ni fått svaret vad vi går runt med för siffror. 45% ökad produktivitet. 25% minskad bränsleförbrukning. Eller 15% lägre underhållskostnad. Var det besöket på Iron Maidens konsert som väckte sånglusten hos yes. mig igår? Han är mångsidig, Anders. Hur kan ni komma fram till att det blir så mycket högre produktivitet, så mycket lägre bränsleförbrukning, så mycket mindre driftsunderhåll? Produktiviteten är ju en viktig bit och där har, Caterpillar har satsat väldigt mycket på förarmiljön. Vi sätter föraren i fokus. Det ska vara lätt åtkomlig meny för att se det här på enkla sätt. Lätt att ställa in maskinen. Men sen har vi ju funktionaliteten, alla de nya teknologierna. Titta gärna på grävmaskinen, men titta också på blomstervasen. För den kommer att spela en nyckelroll i nästa avsnitt. Det här handlar om precision förstås, men också om säkerhet. Eller hur? Vi jobbar ju mer och mer i närmiljöer. Vi jobbar mer och mer där det blir lite mycket människor som rör sig kring grävområdena. Här har Caterpillar tagit fram eFence, mina damer och herrar. eFence är en funktion i maskinen där man begränsar svängen höger och vänster. Och vad är det vi kommer att få se nu? Vad innebär det här? Det innebär det att Stefan kommer nu att sätta en gräns där han kan svänga till höger maximalt. Och det gör man på ett enkelt knapptryckning i maskinen. Då sätter man den där och sen går man över till en vänstra och då sätter man en knapptryckning och då har man ställt den vinkling som maskinen max ska ha. I vilka sammanhang kan det här vara praktiskt och användbart? Vi pratar om det på kompaktsidan, det är samma sak här. Här man gräver i stadsmiljöer där man inte ska behöva stänga av fler körbanor än nödvändigt eller cykelbanor. Man kan alltså begränsa och öka säkerheten. Att föraren känner sig avslappnad och säker. Det funkar vågrätt och det funkar lodrätt. Eller hur? Det är många funktioner på den här. Som Stefan nu visar, han kör höger och nu kör han full spak vänster och den stannar. Här är det stopp alltså. Men som Göran var inne på, vi kan även sätta ett tak. Och vi kan även, precis, här är det då hydraulikstopp. Och när är det användbart att ha det stoppet? Under kraftledningar, viadukter, du kan alltså ha full säkerhet. Du har även då så att du kan få det på golvet som vi säger och även framåt. Inte säkert att så många på ytan kan säga att det här är nästa generations grävmaskin, men inuti syns det. Berätta om fler finesser. Ja, det är ju packat med finesser. Vi ska försöka sammanfatta det. Vi har också en funktion då med maskinstyrning. Vi har alltså en tvådimensionell maskinstyrning som standard. I just den här modellen 320 så är den utrustad med en 3D från fabrik och då har man också en extra skärm. Men vad man gör här är att Stefan sätter ut en punkt eller ett grävdjup och sen kan han gräva exaktheten där. Men vi har också en annan funktion. Och det är att maskinen kan gå in och hjälpa till att hålla höjden. Och det gör han via assistfunktionen då. Vilka vinster får man av det? Ja, framförallt är det, du behöver ju inte göra om sakerna. Du gör det rätt första draget, så att säga. En avslappnad förare blir mer produktiv. Berätta mer om vad som gör den så speciell. Ja, och som ni ser nu på Stefan då, så ska han demonstrera den här biten. Att han går ut, sätter ner skopan, får rätt höjd. Och sen vinkar han. Så nu kör han bara sticka in. Bara sticka in. Tack Stefan. Fiffigt. Mycket fiffigt. Nästa grej. Är det vågen vi pratar? Och pratar vi vågen, Göran. Mina damer och herrar, vi har pratat om de här systemen med eFence Grade med assist. Nu har vi standard även med våg. Och varför är det så bra? Ja, för 3 dagar sedan var det en bil som passerade en lastbil. Det stod det max 17 ton på flaket.
Och då tänkte jag, aha, 17 ton för flake, hur vet han det? Jo, men det står ju där, det är ju alltid 17 ton. Med cut payload, alltså vågen, den inbyggda vågen, så får man on the go. Så väger han tar första vägningen då han lyfter bommen, andra vägningen då han börjar svänga. Så det är två vägningspunkter. Och det gör att man får en exakt vetskap hur mycket man har skopan. Du säger massa vackra saker, Anders, men ja, det är ju trots allt, det är ju en grävmaskin. Tror du inte att en Volvo eller något annat märke skulle kunna utföra samma saker? Absolut, alla kan göra ett hål i backen. Men ingen kan göra det med den exaktheten, med den produktiviteten och med den bränsleeffektiva biten som Caterpillar. 45, 25 och 15. Yes. Ökad effektivitet, minskad bränsleförbrukning, minskade driftskostnader. Tre nyheter som jag har presenterat idag, men det finns mer att berätta om produktportföljen. Absolut, vi har ju hybridsystemet redan idag på 336. Vi har det på hjullastarna på 966, 972. Har även kommit nyhet på 988. Fråga oss gärna, vi står till tjänst till er. Och mina damer och herrar, teknologin är här för att stanna. Vem har råd att inte köra katt? Precis. Som Bruce Dickinson hade sagt kanske. I Iron Maiden. Ja, det är bra, Anders. Tusen tack för att ni är här. Ni har sett den här demonstrationen. Bekanta er gärna ytterligare med maskinerna. Ta fatt i någon representant för Caterpillar. Och PON. Tältet finns till ert förfogande också. Hämta någon för frisin där. Tack för ert intresse. Och en sista önskan. Se till och drick nu idag. Det är het. Vi är heta.